Hej och välkomna till Folkets Radio. Idag med journalisten Margareta Skantze. Välkommen. Tack. Ja, och vi ska såklart prata om journalistik. Och vi ska prata om Sveriges Radio där vi båda har arbetat tidigare. Och om public service. Och vi ska prata lite också om hur det står till med journalistiken i Sverige idag. Men jag tänkte... För de som inte känner dig, kan du börja med att berätta lite om din bakgrund? Jag började 1970 på Sveriges Radio i Stockholm. Och då var det på Utbildningsradion. Jag är språkmänniska i botten och gjorde radioprogram på engelska och franska för högstadiet och gymnasiet. Men då kom jag naturligtvis också i kontakt med andra redaktioner och så under den tiden. Så då jobbade jag 7 år där. Och sen flyttade jag ner till Blekinge och började jobba på den då ganska nystartade lokalradion. Mm. 1977 startade den. Och det var en ganska spännande tid innan det övergick till att bli P4. För att då fanns det ett uppdrag att alla de här 24 lokalradiostationerna skulle vitalisera diskussioner kring demokrati. Själv gjorde jag kulturprogram och åkte runt i Blekinge. Och pratade både med levande författare och konstnärer och så vidare. Och gjorde också många program som handlade om Blekinges historia, om tidigare konstnärer, musiker och så vidare. Så det var ett sätt för mig både att lära känna en landsända som för mig tidigare var obekant. Och också revidera faktiskt min historiesyn eftersom Blekinge är en gammal gränsbygd mellan Danmark och Sverige. Så det var många insikter som kom under de här ungefär 15 åren då som jag jobbade på Radio Blekinge innan det, så, då, ja, det skedde redan då den processen att jag gick i P4 blev väldigt mycket mer direkt sänt, mycket mer liksom prat. Mm. Och det där är också någonting man kan fundera över. Alltså de åren som lokalradion faktiskt, menar jag, spelade en väldigt vitaliserande roll för demokratin. På vilket sätt menar du, liksom, blev det sämre sedan? Jo, om man säger exemplet Blekinge så hade vi bara 2 timmars sändningstid per dygn. Mm. Och då kunde man lägga ner ganska mycket tid på att producera program som var undersökande av missförhållanden inom kommunen eller någonting annat. Så det var väldigt hög ambitionsnivå och det var färdigredigerade program. Man ägnade tid åt att klippa och mixa och redigera. Sen när plötsligt det här kravet kom på 24 timmars sändning i P4, då fanns ju inte resurserna på de mindre radiostationerna utan det blev ett väldigt förtunnat utbud. Väldigt mycket direkt sen. Ja, och om vi gör en väldigt då fast forward till idag så har du gjort en anmälan till granskningsnämnden mot din arbetsgivare. Varför gjorde du det? Därför att jag har varit väldigt upprörd under den här tiden som pandemin har gått. Jag var en, tror jag, av, som nästan alla, så att säga, gick på det här från början och hade plasthandskar när jag handlade och var jätterädd att träffa folk och så vidare. Men sen började jag ju sätta mig in i det här via alla de möjligheter man har numera att googla och hitta intressant information på nätet. Och då blev jag mer och mer upprörd över att mina forna kollegor var så ointresserade av att problematisera detta och att redovisa alla de forskare som, särskilt intressant tycker jag, de som från början hade till och med låtit vaccinera sig, hade accepterat hela narrativet, men sen så småningom liksom blev omvända till att allt mera se farorna med det här. Och då tycker jag att det var så, alltså jag sa att public service borde ha haft den uppgiften att med hela, alla sina resurser, sina många redaktioner, åtminstone redogöra för hur de här, om man säger, alternativa narrativen om det hela såg ut.
Men istället så har man ju bara liksom totalt duckat. För detta har inte ens tagit upp det som att det är löjliga konspirationsteorier. Det är ju bara en total tystnad. Och då var jag sen, ja, drygt ett år tillbaks har jag försökt uppmärksamma olika redaktioner, varit i kontakt med Vetenskapsradion, med Uppdrag granskning och så vidare, och försökt komma i kontakt med dem och vädja till dem att ta upp de här sakerna som allt mera då också sysselsätter, man säger, deras lyssnare och tittare. Men jag har aldrig fått några svar, ständiga hänvisning till att man ska mejla, inga svar på mejl. Och då till slut så blev jag så arg så jag tänkte, nej, nu anmäler jag alltihopa till granskningsnämnden. Så då skrev jag ihop en anmälan och skickade in den. Det var 14 december. Mm. Ja, det framgår säkert av din anmälan också att det ingår ju i deras sändningstillstånd, just det här kravet på opartiskhet och så vidare. Jag vet inte, hur skulle du kunna läsa upp några valda delar ur din anmälan? Ja, jag har då utgått från sändningstillståndet. Mm. Så skriver jag så här som bakgrund. I sändningstillståndet fastslås att en mångfald av åsikter och olika intressen ska tillgodoses när det gäller religion, kultur och vetenskap. Och enligt dess 8 § ges utrymme. Särskilt påpekas följande. Kontroversiella ämnen eller händelser får inte behandlas ensidigt, så att endast en parts version eller synpunkter klart dominerar. Slut på citatet. Oavsett hur man förhåller sig i frågan om pandemin, restriktionerna och massvaccineringen, borde det vara av stort allmänintresse att lyssna till den så kallade andra sidan och dess argument. Men sådana röster har under den angivna tidsperioden helt lyst med sin frånvaro i programutbudet. Under de 3 åren med pandemin har public service underlåtit att ge röst åt en växande skara av välmeriterade och högt utbildade läkare, forskare, akademiker, jurister, psykologer, ekonomer och statistiker runt om i världen som bland annat hävdar följande. Och sen räknar jag upp 10 olika punkter där som har stått i fokus då för diskussionen. Det är bland annat då det här med att massvaccinering av barn, att det som jag bland mest upprörda över, det är ju det här underlåtenheten att berätta om ivermectin och hydroxychloroquin som botemedel och de kliniska erfarenheter som man har av det, om PCR-testernas oduglighet att bedöma pågående infektion, om slarvet med alltså den här hastiga processen när man tagit fram vaccinen och hoppat över hela ledet med djurförsöken, att användandet av ansiktsmasker är meningslöst och kontraproduktivt, att nedstängningarna inte haft någon effekt på smittspridningen, och sen då det här fullständigt skandalösa avtalet med Pfizer, som läkemedelsbolaget Pfizer, som Ursula von der Leyen har ingått. Och då refererar jag speciellt till just den skandalen inom EU, att hon har på eget bevåg gjort ett avtal med Albert Bourla, chef för Pfizer. Inte haft någon dokumentation om detta, utan det har bara skett via sms. Mm. Hon vägrar att lämna ut dessa sms. Mm. Alltså, det är liksom en sån enorm skandal. Och dessutom så vid en sån här hearing som de hade så kom det fram att Pfizer aldrig har undersökt om vaccinen, alltså om man tar vaccinet, om det dämpar smittspridningen. Och hela, alltså stor del av hela det här uppmaningen till alla att vaccinera sig, det var ju att du ska skydda gamla farmor och det här ska du göra både för din del men framförallt för din nästa, därför att då kan du inte smitta längre. Och sen så står den här representanten på Pfizer och säger, det har vi aldrig undersökt. Mm. Det står inte en rad om detta i de etablerade tidningar och jag har inte sett någonstans man tagit upp det i public service. Jag kan bara säga, jag ringde faktiskt till Ekot för att fråga just om det där. Och då var det en reporter som sa till mig att nej, men de har aldrig, det är ingen som har påstått att det skyddar mot smittspridning. Jag sa, men snälla någon, jag har ju själv varit på de här presskonferenserna och hört det. Och till slut fick jag luren slängd i örat. Och jag tror inte att hon ljög, utan det var en sån här
förnekelsemekanism att på något sätt det var liksom så man kunde inte ta in det riktigt. Ja. Så blir det någon sån här historieförfalskning istället. Revisionism eller vad det kallas. Ja, alltså det är oerhört underligt därför att man, det är det jag också undrar. Det här är ju ändå intelligenta, utbildade människor. Alltså hur den, det är ju en av dem som jag tycker har varit intressant att lyssna på, det är den där Mattias Desmet som pratar om masspsykos. Mm. Jag tycker nästan att man kan se det som att det är det. Mm. Eller så är det sådana hårda direktiv uppifrån att absolut inte röra i denna materia, jag vet inte. Jag har ju gått på några av de här presskonferenserna som Folkhälsomyndigheten har haft. Mm. Det har också varit ganska sådär, nästan surrealistiskt ibland att inte bara då Sveriges Radio men överhuvudtaget då, vad ska man säga, mainstream reportrar. De är liksom där och de vet att deras uppdrag är ju då som journalister att ställa kritiska frågor. Samtidigt är det som att de får inte röra det här narrativet. Liksom, så att då blir det liksom att de måste uppfinna nästan så här. Det var någon reporter som sa liksom att ja, men hur kommer det sig när ni har lockdown så att ni inte stoppar dansen på Ålandsbåten då också? Där borde man... Jaha, det var det som... Så liksom inte det här att okej, nu vill ni göra inskränkningar i människors frihet. Och så kommer man liksom och sätter press på makthavarna och verkligen förklara sina argument och se liksom bristerna i det. Det som på något vis är grundjournalistik. Det har liksom lyst... Så det är nästan plågsamt att se ibland på de där presskonferenserna hur reportrarna då liksom får ställa sådana här pseudofrågor. Ja, det är förfärligt. Jag tycker det är samma när de diskuterar. Det är liksom något underligt, nästan överdrivet, lättsamt i tonen i de här diskussionerna. Så jag vet inte, som sagt, om det är jättehårda direktiv uppifrån på public service, därför att i och med det att det har liksom övergått också till att bli helt skattefinansierat så vet man ju inte om det liksom är en slags kollektiv medvetenhet om att man är helt beroende av staten och av de här statliga pengarna, om det är liksom det på något sätt. Mm. Jag tänkte vi skulle kunna prata lite också om när du började se förändringar på Sveriges Radio, liksom, när började du se tecken på att någonting var annorlunda än när du började? Ja, dels som sagt så blev det en stor skillnad här nere då med lokalradion när vi gick över i P4. Då jag tyckte liksom att för lokalradion steg mycket av den, om vi ser det, mer seriösa journalistiken försvann. Så att, men när jag började då 1970, då var det ju nästan problemet åt andra hållet. Man brukar ju säga då att TV2 startade så var det en hel Vietnamdemonstration som raskade in på Gärdet. Och då var det liksom en väldigt stark inställning där av att granska makten. Och det var ju program som Striptease och Kanalen. Om man bara tänker på en journalist som Lars Borgnäs till exempel som då också kunde ägna väldigt lång tid åt att borra i de här frågorna. Mm. Men den typen av journalistik har ju, skulle jag säga, försvunnit. Mm. I dagens läge. Och då vet inte jag hur mycket det här hänger ihop med alltså hela utvecklingen som skedde i spåren av 9-11 och den alltså ett ökande järngrepp över journalistiken, en ökande avlyssning av människor, en ökande rädsla för att borra i de här sanningarna. Jag tror också att journalistiken är ju en spegling av samhället i stort som har förändrats. Mm. Jag minns till exempel när jag började jobba, började också på lokalradio. Då kunde man liksom ringa till landstinget som det hette då. Så kan man, ja, men har ni någon som är bra på immunologi? Jag skulle vilja ha några frågor. Alltså blir man kopplad och så säger man till, du, skulle jag kunna få spela in några frågor här? Ja, visst. Idag så ska allting gå igenom en pressstab och det är liksom mediatränat och det är liksom hala och politiska partierna ska vi inte tala om. Så att det har ju också, det är ju liksom hela samhället har ju förändrats i en icke-demokratisk riktning skulle jag säga. Absolut, så det speglar varandra på något sätt. Och jag tänker också på de här eviga presskonferenserna. Då har man ju liksom lagt upp vad det är man ska påstå och säga och hur man ska kontra, och de har säkert tränat innan och det är färdigskrivna manus. Därför jag menar, den riktiga journalistiken menar jag är ju den där liksom
borrandet av, efter sanningen till vilket pris det än må vara, så vill man liksom komma fram till det. Så jag funderar också på hur mycket journalistutbildningen spelar roll i detta. Jag har inte gått, jag är så fast gammal så jag har inte gått någon journalisthögskola. Och den äldre typen av journalistik, då var det ju nästan, då gick man liksom som volontär och nästan som lärling och kunde då lära sig av äldre kollegor. Och jag tror att man genom det också var ett slags mer aktivt sökande efter sin egen röst och hur jag vill berätta det här. Men jag tyckte många av sen mina yngre kollegor som kom in på Radio Blekinge, att det var som om de har nästan lärt sig att göra journalistik enligt en kokbok. Liksom. Man tager en som förfäktar denna idé och sen tager man en som förfäktar motsatt idé. Och så, ja. Det är lustigt att du säger det. Jag kommer att tänka på en sak. Jag var ju ganska ofta vikarie på Ekot. Och då, så, i och med att det var en enorm omsättning på folk. Så när någon slutade så skrev de ofta ett tackbrev. Och då brukade ofta folk skriva så här: ni är så jäkla proffsiga här. Och jag tänkte alltid på det ordet proffsig. Om man säger att en tennisspelare är proffsig, Novak Djokovic, ja, då förstår man vad det betyder, eller hur? Uh-huh. Han har turneringar, han är bra på att serva och smasha. Men en journalist, ja visst, man kan vara proffsig, man kan leverera i tid, man kan vara bra på att liksom snabbt ta fram information och sådär. Men om man skulle prata då, det blir ganska uppenbart om man pratar om en totalitär stat som Nazi-Tyskland eller DDR. Vad är en proffsig journalist där då? Så det är ju någonting mera. Det är ju någon sorts kall att vara journalistik. Det är, du kan inte bara vara proffs. Men på något sätt är det som att det har liksom blivit mer någon sorts karriäryrke. Där man ska vara proffsig i den bemärkelsen då. Att man gör så som systemet vill att man ska göra. Och också tror jag liksom att det är det här med media, alltså det blir liksom en slags då stjärnkult och få synas och vara jättesnyggt sminkad och ha tjusiga outfits och sådär. Så att det är något lurigt med det där också med liksom mediakulten. Absolut, absolut. Och så tänker jag faktiskt också på alla de här priserna och alla gilla tummer upp och glada tillrop, att på något sätt sanningen är ju alltid obekväm. Så att det är ju inte så många gillarop, utan den är ofta vass och otrevlig. En av mina stora förebilder är Elin Wägner, som reste ner alltså efter första världskriget. Hon var aktiv då i början av 90-talet och då åkte hon ner till Tyskland efter första världskriget och sa att jag vill se den förlorade, alltså den förlorande sidans, den förtalade Tyskland, det sönderbrytta Tyskland. Det är det jag vill skildra. Och hon var också då väldigt tidig med att varna mot den gryende nazismen för att hon såg att i den här väldiga förnedringen som Tyskland utsattes för så liksom blev det grogrund för förfärlig revanschism. Och hennes reportage, de var ju oerhört, ingen ville publicera dem och sådär. Så att hon har varit en väldigt förebild för mig. Ja, jag håller verkligen med om det. Och det, alltså, det här med priser är faktiskt en styggelse tycker jag har blivit. Att det blir också att vissa redaktioner, de prenumererar nästan på priser. Och då blir det ju också medvetet eller omedvetet så att det är klart att du väljer bort ämnen där du bara kommer få massa stryk. Absolut. Och det var ju där fantastiskt. Nu har jag skrivit upp hans namn för jag kommer aldrig ihåg det. Relotius. Kommer du ihåg Relotius på Der Spiegel? Den här tyska journalisten som skrev då hårresande krigsreportage och om ja, alltså det var hela tiden liksom han var i händelsernas centrum och så intervjuade folk och beskrev hur hemskt det var och sådär. Och då överhöll det som priser. Och sen var det en annan journalist då som avslöjade att han hade i princip hittat på alla sina reportage. Och där var det just det där att han var så översköljda av priser som gjorde att han liksom måste ta i mer och mer för varje reportage. Mm. I mitt pilotavsnitt till Folkets Radio så citerar jag Gary Webb, en amerikansk journalist. Som han var egentligen på en liten sån här lokaltidning och så snubblade han över världens scoop, Iran-kontra-affären.
Och då så gick underrättelsetjänsterna in och startade en sorts smutskastningskampanj mot honom som orkestrerades via de stora massmedierna. Och han fick sitt namn totalt draget i smutsen, och det slutade faktiskt med att han, ja, självmord, eller om han fick hjälp på där de tvistade de lärde. Men han skrev en ganska fin betraktelse i en bok kort före han dog. Han skrev så här att jag vann priser, jag fick föreläsa för journalister och var med i jury. Och sitta och så här. Jag trodde alltid det var för att jag var en så duktig journalist, så noga på mitt arbete. Men så en vacker dag så förstod jag att det berodde på att jag ännu inte hade gjort någonting som var värt att stoppa. Ja, det är lite som den här Odo Ulf Kotte. Ja. Ja, så det är ju, jag menar, det är ju lurigt det där, för att vem vill inte vara en del av den här tjusiga världen på något sätt. Och det är härligt att bli hypad och beundrad och sådär. Men om vi återknyter då till de senaste 2 åren då med pandemi och inbiverkningar och allt det här. Hur kommer det sig då ändå att våra mest framstående journalister och redaktioner, att de i princip har lämnat walkover på ett av vår tids kanske viktigaste ämnen att granska? Vad tänker du? Alltså, det är för mig en gåta. Och jag tycker lite som det där du sa med att public service är en spegling av samhället i övrigt, så kan jag ju fundera på samma sätt i min bekantskapskrets. Duktiga läkare som jobbar på landstinget överallt. Varför är de inte mer nyfikna? Varför undersöker de inte här? Alltså jag kan bara tänka två svar på något sätt. Det ena är den där masspsykosen, att det var så oerhört skickligt orkestrerat redan från starten. Och att det är så starkt talande till människors rädsla, de här reportagen från Kina och liksom man besökte intensivvårdsavdelningar och var liksom lite rymdskeppsartade, inplastade, och man hörde de där rosslande andningarna och så. Det var så enormt suggestivt. Och alla kistorna som skulle transporteras genom Norditalien. Alltså det var verkligen en suggestion. Och då kanske det också är att ju längre tiden har gått och man har gått på det där, desto svårare blir det på något sätt att vända om och säga jag gick på en enorm bluff. Det var fel. Det kanske är väldigt svårt. Men vad tror du? Ja, jag tänker också det här med rädsla. Det finns ju många aspekter av det. Liksom, att man säger att det är lättare att lura någon än att få någon att inse att de har blivit lurade. Men också tror jag lite grann att det har varit väldigt skickligt genomförda psyops eller psykologiska kampanjer där man har liksom polariserat samhället enormt. Jag tänker framförallt på QAnon och Donald Trump, där liksom halva amerikanska befolkningen betraktar den andra halvan som galna dårar. Och jag har märkt att många liksom av mina kompisar, vad man ska säga, mera till vänster, de har liksom förstått väldigt väl hur liksom kapitalet och imperialismen korrumperar massmedia, hur man inte kan lita på rapporteringen från Syrien och hit och dit. Men när det gäller corona så är det som att det är liksom totalt all in. Och jag tror lite grann att de förknippar ifrågasättandet med det narrativet med Donald Trumps fula ansikte. Så att det liksom blir som att det där vill jag inte hamna. Och också tror jag den här allmänna skräcken för foliehatt, konspirationsteori. Och det har ju varit, jag menar, själva begreppet konspirationsteori, det är ju ända sedan mordet på Kennedy. När CIA, alltså det var ju på många sätt så klumpigt genomfört så att det är nästan obegripligt att man kan tro på den här Lee Harvey Oswald, den som har galningen. Men att, och det insåg väl också CIA, så att där myntade man ju det här begreppet att de som hade, om man säger, andra tolkningar av vad det var som hade hänt, att de var konspirationsteoretiker. Och sen har man liksom då också blandat upp det på ett väldigt försåtligt och skickligt sätt med att förknippa konspirationsteoretiker med till exempel flat earthers eller någon som tror på att det är vinddöd som styr våra öden och så vidare. Så man har gjort en förfärlig liksom mix och en brygd av det där. Och jag kan tänka mig att många journalister
känner att hur ska jag orientera mig alltihopa det här? Och om jag överhuvudtaget börjar knalla in i det här rummet så kanske jag liksom dras in i någon träsk av något slag. Jag har tagit upp det i mina program att ordet konspirationsteoretiker, foliehatt, det har blivit lite grann vår tids ord för kättare. Ja. Kättarbegreppet. Men det är lite grann samma sak att du frågasätter maktens narrativ. Och på något sätt så har man gjort det väldigt skickligt, så att det är egentligen grunden i journalistik att du ska ifrågasätta det officiella narrativet. Men istället har det blivit så att journalister då attackerar de som ifrågasätter narrativet. Man har, precis som du säger, man har lyckats framea det som att det är de här galningarna, va, som säger att jorden är platt och så vidare. Så att det är väldigt skickligt gjort, får man säga. Men sen tänkte jag också, när du pratade i telefon, du nämnde också det här med rädslan. Alltså den individuella rädslan för döden har man ju också spelat på, framförallt tidigt i det här. Va? Att det är en fruktansvärd pandemi, och då tar jag också fram det sämsta hos människor. Absolut. Så att, för det är många nu som liksom pratar om att det ska vara amnesti och vi ska bara glömma allt det hemska. Och nu när pandemin är över och nu kan vi bara förtränga alltihopa. Och då är det väl alltså att den här tanken på vad är det här för gift i min kropp och vad gör de här spikproteinerna, och här kommer massa hemska berättelser om sudden adult death och folk som rasar ihop i elitidrottare och så här. Alltså att det är en förnekelse av det där. Man vill bara skjuta bort det. Så kan det också vara, ja, precis, att man vill inte egentligen tänka på vad man kanske har fått in i kroppen. Sen tänkte jag också, vi kunde prata lite om, alltså, den här tystnadskulturen. Jag har ju under de här åren försökt prata med vårdpersonal, och det finns ju många Facebookgrupper och det finns väldigt många modiga sjuksköterskor och en del läkare också som faktiskt vill diskutera, att de ser någonting som inte stämmer och sådär. Och det finns en oerhörd tystnadskultur. De utesluts ur grupper, de blir blockade, de kan riskera att bli av med jobbet och så vidare. Och då tänker jag så här, finns det någon koppling mellan den tystnadskulturen och tystnadskulturen inom journalistiken? Att de inte liksom känner riktigt att det finns, för om det fanns en fungerande journalistik, då skulle det ändå finnas någonstans för dem att komma ut med sina berättelser. Absolut tror jag det är så, och jag tror också det är så att folk i Sverige har ju, sen menar jag, Gustav Vasas dagar, en slags både rörande och lite patetisk tilltro till myndigheterna. Och så att det här handlar liksom om, tänker jag, med man kanske liksom på det sättet anar sig till att börjar man då inhämta mer och mer information om det här med hela detta stora bedrägeri, så är det liksom inte bara bilden av public service som krackelerar, utan det är liksom en hel, både en Sverigebild och en bild av en själv i detta Sverige. Så det är en väldigt liksom en smärtsam process. Men samtidigt så tänker jag, det tycker jag många av de här kloka människorna som man lyssnar på nätet och så, som också menar att det kan bli ett fantastiskt uppvaknande som just 2023 på något sätt skulle kunna ge mänskligheten, att genomskåda det här och komma fram till en sanning. Men som sagt, sanningen gör ont, den är ofta smärtsam. Ja. Jag pratade senast häromdagen med några som ambulansförare som har liksom sett de senaste åren att, liksom, som man säger, det är någonting som inte stämmer. Det är plötsligt liksom en helt ny grupp av liksom patienter och symptom som de inte har sett förut. Uh-huh. De unga som får konstiga symptom. Och liksom, det är någonstans, ska man säga, det är väl egentligen journalistikens upprinnelse, att det är någon som säger att det är någonting som inte stämmer. Och då kommer du in som reporter och försöker ta reda på, ligger det någonting i det här? Eller är det bara en anekdotisk iakttagelse? Men då när det inte liksom kommer någon journalist, när det inte blir någon vågar ta det, så att många av de här upplever att det är ett fruktansvärt svek från journalistiken. Ja, men det är det. Och det är ju samma som då många har det som argumentet kring många av de här stora svåra händelserna, som till exempel då tvillingtornet och annat. Ja, men det går inte att hålla, om det är så som du säger,
det är omöjligt, för det skulle alltid finnas whistleblowers som berättade det. Men det förfärliga är ju idag att vart ska dessa whistleblowers vända sig? De har ju ingenstans att vända sig. Nej. Precis som du säger med dina ambulansförare. Därför har jag liksom tänkt, vad ska man då göra? Och då tänker jag så här, ja, när man pratar om gängkriminaliteten, då pratar man om att det måste få finnas anonyma vittnen. Ja. Jag tänkte så här, tänk om man kunde göra någon slags sanningskommission där det fick finnas anonyma vittnen som då skulle kunna få berätta om sina erfarenheter, och bland dem så skulle det ju varit oerhört intressant att få höra journalister på public service berätta, men hur går det till mera redaktionsmöten? Är det någon som någonsin har liksom andats ett ord om det här med, säg till exempel med PCR-testerna, med bedrägeriet i EU? Jag skrev förresten då brev till alla EU-parlamentariker och bad om att observera de här undersökningarna som den här kommittén har gjort kring upphandlingen av Pfizer, och fått som vanligt inget svar från någon. Så att nu helt enkelt bara gå mot så stumma väggar. Så det är liksom, tänk om det kunde liksom vara något ställe där, som samlade upp alla de här berättelserna mot liksom, naturligtvis då garanterad anonymitet. Mm. Du nämnde också att du har försökt kontakta tunga redaktioner som Uppdrag granskning till exempel. Flera av de här sakerna är ju egentligen megascoop potentiellt. Ja, absolut. Vad får du för respons då liksom? Noll. Alltså det förfärliga är ju att, för att det är också det här att man inte längre kan tala i telefon med någon. Man hänvisas alltid till mejl, och på mejlen får man inga svar. Jag menar att, och det tycker jag ingår i den här tystnadskulturen. Man känner att man fick tala med en ansvarig utgivare och fick lägga fram sina argument, och den personen måste bemöta mig och vi får en dialog. Det blir en slags påverkan i det samtalet. Men de här mejlen, för det första får jag aldrig något svar. Och om det är något enstaka svar, som till exempel från Folkhälsomyndigheten och Läkemedelsverket och så, då känner man ju att det är någon slags talskrivare som skriver sina standardsvar, och att någon jurist har granskat det så att det är liksom vattentätt, och så får man det här standardsvaret. Det blir aldrig någon dialog. Jag känner ju många journalister på de här främsta redaktionerna som jag har stor respekt för, enormt skickliga och många med stor integritet och sådär. Men har du funderat över liksom vad de innerst inne tänker om det? För någonstans, det här är ju liksom vår tids kanske viktigaste fråga. Och att man någonstans sabbar sitt eget eftermäle, riskerar i alla fall att göra det om det här sen kommer upptagas att man har totalt bara, eller liksom vad, hur? Någonstans, de är ju inte korkade, det kan man inte beskylla dem för. Alltså man kan ju, jag tycker man kunde känna det när jag satt på de här redaktionsmötena på radion, att man väldigt tydligt kunde känna var ribban låg för vad man liksom kunde säga och inte kunde säga. Och den ribban tror jag har sänkts jättemycket med åren. Och att många tänker liksom så här att, ja, men om inte den som är så kunnig och duktig säger något, när jag då säger något, om inte den säger något. Alltså att det är en slags enorm flockmentalitet som jag har en känsla av att den där flockmentaliteten har blivit väldigt mycket större under de här tre åren. Och det är en ängslig flock som liksom söker sig tätare och tätare till varandra. Men just därför tänkte man att det skulle vara så viktigt att vara någon eller några i den där flocken. Mm. Började signalera någonting annat, för då tror jag hela flocken skulle kunna vända. Ja. Därför jag tänker också sådär att det man nu, med den här sanningskommissionen, alltså jag tycker att Cilla Benke och Anna Stjärn och så, de borde avgå. För de har så totalt svikit det här uppdraget, som för ytterst är det de som är ansvariga, det som finns i sändningstillstånden och i radiolagen. De har svikit detta, i grunden svikit det. Så att jag tycker att ett antal personer, det skulle vara en markering att ett antal personer faktiskt skulle avskedas från sitt jobb därför de har inte skött det. Och det skulle vara en väg att förhoppningsvis då kanske återfå respekten för public service.
En till förklaring till också varför det är så svårt att få gehör för vissa frågor, det är ju också att den alternativa sfären, det pratade vi också om på telefon, är ju liksom förpestad med massa dynga som sprids. Och det vad jag åtminstone, när jag startade Folkets Radio då i början av 2021, så har jag liksom fått inblick i en helt ny värld för mig. Och jag har lärt känna många fantastiska människor och fått massor med nya fina kontakter. Men jag har också slagits av att många av de här forumen, inte minst mejltrådar, de följer liksom vissa mönster. Att det är några som spammar de här forumen. Massa sådana här galna teorier. Och det får liksom den effekten. Dels så tröttar det liksom ut forumet. Orkar man inte med allt det där, för det blir så mycket. Man drunknar i massa irrelevans. Och dels så blir det lite grann som pornografi. Man ska bara ha mer och häftigare galna. Så det trubbar av. Och för det tredje har jag märkt att de ofta CC:ar några etablerade journalister. När de vill göra en smutskastningsreportage så kan de bara ta ur den här tråden. Massa, kolla hur galna de är, de tror på de här grejerna, platt jord som du sa. Allt det där, va? Så att jag tänker också att det är också oerhört viktigt för alla journalister att liksom även våga vara kritisk mot och liksom hålla någon sorts, vad ska man säga, ribba i den alternativa sfären, så att den inte tillåts drunkna i allt det här. För det är säkert också, skulle jag gissa på, en medveten strategi. Absolut, och skicklig. Väldigt skicklig. Därför att de här, precis som du, så är jag med i några sådana här trådar. Och jag tycker att vissa jag känner igen. Så man tänker, nu är det liksom på gång något igen. Men då är det alltid uppblandat med en massa bra information och intressanta länkar. Och det gör det ju så liksom svårt att sortera ut vad som var. Så att där måste man ju nästan ha hållit på ett tag för att kunna börja känna igen det här. Så kommer man liksom ny. Det är ju omöjligt att avgöra vad som är vad. Och det förgiftar ju, precis som du säger, det är då många saker som är sanna och relevanta. Och då blir de kontaminerade. Ja, visst. Och ett sånt här namn då, det är ju Stu Peters till exempel, va? Att det är ormgift i kranvattnet, det är det allting handlar om. Och så får det här jättemycket spridning. Och då blir det är ju så att säga en konstruerad foliehatt som man sprider i de här forumen för att underminera trovärdigheten i det. Absolut, jag tror liksom Stu Peters själv inte fattar riktigt det där, utan han är bara, han är använd. Så att han får en tips på, oj, hello, här har du något enormt intressant och det här måste vi ge röst åt och det här är skandalöst och det här ändrar hela narrativet. Oj, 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 säger han, och så gör han något nytt spännande. Det är skickligt. Så att jag tänker mig också att om det nu man använder AI eller hur man gör, att det är också en, man har lärt sig argumenteringen och var man ska placera det och hur och så. Så det är skrämmande skickligt gjort. Jag tänkte innan vi rundar om, vi ska säga några ord också om den här väldigt uppmärksammade dokumentären som SVT producerade, Vaccinkrigarna. Som kom väldigt lägligt precis när man skulle påbörja massvaccineringen i Sverige. Jag vet att du har en del tankar om den. Ja, alltså den kom ju då i december 2020. Och det var ju precis då man drog igång massvaccineringen. Det var väl England och Israel som började. Och man stod liksom på tröskeln på att göra det i Sverige. Och då kommer den här dokumentären med två unga flickor som har, som det heter då, infiltrerat den mäktiga antivaxrörelsen och som då med pomp och ståt avslöjar att hela de här, bland vaccinmotståndare finns det antisemiter och foliehattar och de har inget på fötterna när de påstår sina saker. Och av hemsidan så framgår det då att de hade jobbat i 1,5 år med den här. Det var ju långt innan man visste någonting om covid-19 och några vaccin. Så att där hade man ju velat göra ett riktigt grävande reportage kring hur kom idén till den här dokumentären. Vem kom på att de skulle, som det heter, infiltrera vaccinrörelsen? Hur gick resonemangen? För jag tycker det var så fruktansvärt oetisk hela dokumentären. När Günther Wallraff startade med det här att infiltrera, då tog han ju liksom en personlig risk genom att
till exempel uppträda som turkisk gästarbetare och då från golvet berätta hur en turkisk gästarbetare blev behandlad. Men de här flickorna, en hel redaktion i bakgrunden, så de har ju själva inte riskerat någonting. Utan det gäller väl liksom just hoppet om guldspaden och sådär. Och sen tittade jag på vilka som var ansvariga för det här. Det var ju väldigt unga journalister allihopa. Jag tycker det var en förfärlig historia att liksom så ta heder och ära av den här Linda Karlström. Och göra det på det här väldigt försåtliga sättet och köra ut det då precis i december 2020. Ja, nej, men det är precis som du säger att alltså, jag har jobbat till exempel med Nils Hansson, en av de här legendariska producenterna på Uppdrag granskning, och han hade ju en väldigt högt satt ribba för när man fick använda dold kamera och ljuga om sin identitet. Ja. Så det är, om du ska kanske liksom då infiltrera knarkmaffian på Balkan. Men liksom det här var ju verkligen ett enormt etiskt övertramp på det sättet. Ja. Och dessutom då det här med nazismen och det här. De, som jag förstod det på Linda, så gång på gång på gång så förde de det här på tal. Och prata om det här ämnet. Så det var nästan som en sorts provokation. Att de skulle liksom koppla ihop hennes rörelse med. Så förnekar du vaccinets förträfflighet. Mm. Ja, då förnekar du förintelsen. Man skulle göra den kopplingen. Det var liksom med i manuset på förhand, känns det som. Precis, för att kunna sätta den rubriken. Ja. Och det är också väldigt försåtligt det här begreppet vaccinförnekare, klimatförnekare. Ja. Att man liksom använder det begreppet. Och som är väldigt underligt. Ja, men man kan inte förneka klimatet. Det är väldigt konstigt. Om du vill säga någonting, bara lite framåtblickande då. Vad tänker du? Är du hoppfull om honom? Alltså det är ju fler och fler röster från just som jag räknade upp i den här anmälan till granskningsnämnden inom så många olika professioner som jag menar då kommer fram till sanningen om vad det är som har hänt. Och så småningom så tänker jag liksom ändå att trycket från denna mängd upplysta människor måste bli så starkt att det även tränger igenom murarna på public service. Och hur den omvandlingen sen ser ut, det kan man grubbla över. Och precis som du säger också, hur de som privatmänniskor kommer att uppleva detta är en stor fråga. Ja. Och sen kanske också så att alltså det är kanske inte så många som är så kritiskt tänkande. Det slog mig, jag gjorde en dokumentär om Libyen, den svenska Libyeninsatsen. Mm. Och då när vi hade genomlyssningen så då hade jag tagit upp bland annat, det var bara en liten passus att under sommaren då 2011 så var det massiva demonstrationer. Det var miljontals människor som kom ut på gatorna i Libyen runt om i olika städer och liksom demonstrerade mot NATOs bombningar. Och det här var nästan inte rapporterat alls i västerländska medier. För det var inte den bilden man ville förmedla. Utan det var ju att NATO var en humanitär insats. Och de liksom vill bara bli av med Gaddafi. Och tack NATO ungefär. Och då så invände producenten mot det här. Att, alltså du, jag har googlat det. Jag kan inte se att The Guardian eller New York Times eller DN. Det är ingen, hur vet vi liksom att det här kanske inte är riktigt. Och jag försökte komma, men det är ju själva grejen. Att de inte det är det som är grejen. Att de inte rapporterar om det. Men det var på något sätt som att om det inte står i The Guardian, om det inte står i Dagens Nyheter, ja men då kan det inte vara sant. Så det blir liksom som ett sorts sanningsministerium, den här etablerade mainstream. Mm. Jag tror att det är också en viktig förklaring, att för många har det liksom blivit så att om inte de etablerade har det, ja då är det någonting suspekt med det. Plus skulle jag också säga att jag tror att historiekunskapen har blivit så väldigt mycket sämre. Man började ju redan på 70-talet att ta bort historieämnet ur undervisningen. Och jag tror att man måste ha de här långa perspektiven för att kunna känna igen mönster. Mm. Men om du bara liksom står hela tiden i ett nuflöde, då blir du, precis som du säger, väldigt beroende av det här sanningsministeriet. Därför att det blir så svårt att tänka själv. Och där är det ju de som menar att det här är avsiktligt gjort också. The dumbing down of the people. Mm. Att man liksom har tagit ifrån människor
man säga, ett eget kritiskt, logiskt tänkande till förmån av en indoktrinering. Det får bli slutord. Ja. Margareta Skantze, stort tack för att du var med i Folkets Radio. Ja, tack för att du var med.